Brattåsen, han har varit på alternativet han. Visst har de det. Nu ska vi se, Lasse Ruhl före Göran Grinden. Ja, vi får se om man väljer att ta alternativet här. Var det ingen som valde det där? Nej, det är 5 minuter. Ja, det är 5 minuter, men ja. Det är svårt att se hur det är illa till Ronny Klepps bil står där. Han kanske står väldigt illa till i infarten till alternativet. Ja, nu är det så här. Ja, Per-Oman har gjort det jättefel. Nu är de jättelångt ifrån. Samtidigt som jag tycker att Brattås bil har tappat tempo också. Nu är de helt på själva herran framme. Thank you.